Hejsan! Idag tänkte jag göra ett kort. Och det är ett kort till en liten tjej. Och jag har valt att hålla det rosa. Jag har plockat fram lite rosa papper. Som tillsammans tror jag blir bra. Pion Design har ju kartstock enfärgat som passar till deras papper. Men de passar också bra till många andras. Så det har jag valt. Sen har vi ett prickigt. Alltså jag är väldigt förtjust i prickar. Och detta här är från Reprint. Daddy's Girl Collection. Och det är den sidan jag använder. Det är bara en liten bit jag ska ha. Och sen har vi Stamperias vackra papper. Det här är ju bara så som en gammal tapet. Och så ser det ut på baksidan. Eller baksida, det kanske är framsidan, men jag ska använda den. Och där är den. Jättefin. Och den här sidan är snygg till mycket annat tycker jag. Och sen har jag kardstock, slät kardstock som jag ska använda och stansa ut lite bokstäver och så. Jag har skurit till. Och det är en kort bas då. Som är fyrkantig. Och jag börjar med den tänkte jag. Så. Ovanpå den sätter jag en liten vit. Så det blir en liten kant runt om. Det är inte mycket. Men sen kommer den. Sen blir det så. Och sen har jag tre sådana bitar där. Så vi börjar sätta ihop dem. Här har jag stansat ut en doily från Sissix. Jag har haft den ett par år så jag... Men den var faktiskt jättebra att stansa ut. Annars kan de vara lite bekymmersamma, men den var bra. Så den tänkte jag sätta där. Här tänkte jag göra en sån här flagga, eller vad den nu heter. Och då har jag en sån här fyrkantig punsch. Och då sätter jag den i hörnet där. Man kan ju också göra detta med sax. Jag tänkte den blir bra så. Så gör jag likadant på den. Och sen en liten här. Nu ska vi se här hur det ska se ut.
Sen har jag stansat ut lite bokstäver. Och då har jag använt Tim Holtz. Jag tycker de är bra och de är lagom stora. Men så har jag har stansat ut tre utav varje. Så att jag ska lägga dem, limma ihop dem liksom. Så att de blir lite kraftigare. Men jag tror det räcker med två. Det ska inte bli för tungt. Jag kan ta det på alla lagerna, men framförallt tar jag på det lagret som är närmast kortbasen så att inte det blir bubbligt på insidan. Jag tycker inte om när kort är bubbliga. Så, nu ska vi se, nu öppnar vi det så. Sen ska det vara där. Men jag sätter lite lim här så det, jag litar inte på tejp nämligen. Så bara lite så att det håller den någorlunda på plats också. För så lite gör ju inte någonting så att det blir bubbligt. Sen har jag lite grönt från Tim Holtz. Jag hittade två svirblar bland sånt där som jag har sparat på, så det kan jag ju kanske sätta dit.
brukar vika dem lite så där på mitten så att det ska se lite levande ut. Tror de räcker. Jag tror nästan de blir för stora. Så. Sen har jag blommor från 49 Market. Bland annat. Som det sa ut nu var det ju helt onödigt att göra dem där. Sen har jag lite sådana, de är ju fina. Man kan göra en sån här. Sen har jag en sån liten tagg. Den sätter jag på en sån här 3D-dyna. Såna hörn. Som blir bra.
Då är mitt kort klart. Med blommor och blad och rosa och bling och sådär. Det blir hon säkert glad för. Tack ska ni ha för att ni tittade. Hej då!